ett självmord för att toppa den här kvällen. Så det blir ja, inte så sadist utan ljudtecknen bara suckar där. Ja, det är faktiskt en låt som har ett självmord på Östgötagatan på Södermalm som blev en dikt av Ernst Brunner som jag tonsatte och sen blev en film. En liten kortfilm naturligtvis, jag tror bara en låt för 3:45 som huvudrollen spelar som Per Agnar och Per Moberg. Det kallas för kulturutveckling och Per Moberg är lite för tydligare så han som rullar köttbullar på 24 nu. Han står och spelar en tid. Det var hans sista stora roll faktiskt. Yeah, I love it.